Ännu ett härligt matte 4-pass stundar och den här gången ska vi avhandla summan av två stycken trigonometriska funktioner. Det känns som att vi i det här laget kan bli det mesta om en funktion, så nu ska vi se om vi kan behandla två stycken. Men vi ska inte göra det för alla summor, utan vi ska bara göra det för en speciell summa. Om man har en sinuskurva med en viss period och lägger till en kosinuskurva med samma period. Därför har jag skrivit perioden som någon slags någonting parenteser istället för x som i boken. Det måste nämligen inte vara x, det viktiga är att det är samma. Okej, för att förstå det här så utgår vi från det vi redan kan. Att en sinuskurva har ett typiskt utseende, den svänger uppåt och neråt. Till den här kan vi prata om en amplitud och en period och det där. Det kan ni vid det här laget, misstänker jag. Det som nu alltså är i fokus är... Hur blir det om man lägger ihop två stycken sådana här? Så jag tänker mig nu den något märkliga frågan. Om vi skulle ha en sån här sinuskurva och så lägger vi till ytterligare en sån här sinuskurva. Vad borde vi få då? Ja, plus funkar ju som det alltid har gjort. Här har vi... Men det var ju inte så jag ville göra. Jag ville skriva den där. Här har vi ett positivt värde i en uppåtbulle och den andra sinuskurvan har också ett positivt värde och en uppåtbulle. Följaktligen borde vi få en dubbelt så stor uppåtbulle här. Där man både har liksom den här höjden men samtidigt också den här höjden. De tillsammans ska nu läggas ihop. Här har båda funktionerna värdet 0. Ja, då borde vi få summan 0. Här i neråt bulleträsket så får vi precis samma resonemang som i uppåt bulle, fast med negativa värden istället. Den ena bidrar med den där negativa sträckan och den andra bidrar med den där negativa sträckan. Och sen vid noll så hänger det ihop igen och vi ser att det här kommer ju att ha någon slags form av en ny sinuskurva som helt enkelt är dubbelt så hög som den andra. Och det här har jag ju givetvis gjort ett litet Java-program för. Här har vi just den här situationen. Två stycken, båda i sinuskurvor. Vi är intresserade av summan av dem. Som jag har valt att rita i grönt. Och perfekt, det blir en sinuskurva som har uppåtbullarna på samma ställe som sina, ja, ska man säga... De funktionerna som är sina föräldrar, kan man säga så. Kanske. Den blåa och den röda läggs ihop. Tillsammans blir den grön. Sen kan man undra om barnet verkligen är dubbelt så högt som sina föräldrar. Men ni fattar principen. Det här resonemanget leder alltså till att det blir en sinuskurva. Och den nya har då en större amplitud som är summan av de andras amplituder. Okej, om vi nu gör det som står i rubriken, om vi tar en sinus och en kosinuskurva. Vad skiljer sinus och kosinus? Ja, det egentligen skiljer det enda som skiljer dem är att kosinusen börjar på en uppåtbulle. Den har alltså sitt startvärde där medan sinusen börjar på en mitten. Punkt. Här kan man också göra samma resonemang och se hur den här summan kommer se ut. Här nere bidrar kosinuskurvan, eller vid starten bidrar kosinuskurvan med plus 1 och sinuskurvan börjar med bidrar med 0. Så därför kommer man landa i den där. Och sen ser vi att en annan klar punkt är här. Sinuskurvan bidrar med plus 1 och kosinuskurvan bidrar med 0. Så den kommer också att vara plus 1. Här emellan får vi någon slags maxvärde. Båda bidrar med lite positivt. Inte riktigt 1, men inte heller en halv. Som ni ser så är det mer än en halv. Så vi kommer komma upp i någon slags summa som är större än 1, men mindre än 2. Och så kan vi resonera på det där sättet. Men vi tar istället och bara byter. Vi ser vad som händer om vi byter den där till en kosinuskurva och så tar vi summan.
Vi får precis det vi kom fram till. Den går genom ett där och däremellan så är den lite större. Men det viktiga är ju att det här resonemanget leder till en ny sinuskurva också. Så lägger vi ihop en sinus och en kosinus, då får vi också en sinuskurva. Men hörni, var det inte så att sinus och kosinus egentligen var nästan samma sak? Man kan se alla sinuskurvor som förskjutna kosinuskurvor och tvärtom, man kan se alla kosinus som förskjutna sinuskurvor. Så mer rätt att säga är väl att lägger man ihop två stycken sådana här berg- och dalbanor, upp- och nerkullar, ja då kommer man få en ny upp- och nerkulle-grej som givetvis kan skrivas som en sinus eller en kosinus beroende på vilket humör man är den aktuella dagen. Och det gäller verkligen alltså inte bara sinus och kosinus, utan om jag nu skulle justera de här ingående funktionerna på ett sådant sätt att jag faktiskt förskjuter den ena sinuskurvan, som ni vet om. Vad händer då? Ja, summan kommer hela tiden att bli en sinuskurva. Det som händer med den är att amplituden förändras och att nya nollan förändras. Men ja, om vi bara på något vis kunde ta reda på var de hamnar någonstans så skulle vi ju kunna hantera den här situationen också. För svaret kommer alltid bli en sinuskurva med en viss amplitud och en viss nya nollan, alltså en viss förskjutning. Så vi gör samma sak här. Konstaterar att det här blir en ny sinus. Jag kanske inte ska skriva ny. Jag skriver att det blir en sinus med viss förskjutning viss amplitud. Då kanske någon kan undra, men var det inte bara summan av amplituderna från de ingående? Nej, det var ju inte det. Därför att den här rackan, den här sträckan är ju inte lika med summan av de andras amplituder. Det var den däremot om vi hade två stycken perfekta sinuskurvor som låg liksom med uppåtbullarna under varann, eller hur man nu ska säga. Så det är viktigt att förstå att det kommer inte bli liksom den första plus den andra. Däremot kommer det bli någonstans mitt emellan den första plus den andra och bara en av dem. Så hur ska man hantera det här då? Den här nya sinuskurvan måste vi kunna räkna på och vi kör bara i exemplet att den ena är en kosinuskurva. Även om vi skulle kunna köra ett generellt exempel, men det gör vi inte, utan vi tar bara exemplet att den ena var en sinuskurva, den andra var en kosinuskurva. Vad blir då amplituden för den resulterande sinuskurvan och vad blir förskjutningen eller nya nollan som jag kallar det? Ja, resonemanget är alltså att vi utgår från en summa som säger att vi har någon amplitud på en sinuskurva och vi lägger ihop det med en annan amplitud för en kosinuskurva. Därför att nu gjorde inte jag det i programmet, nu hade jag ju samma amplitud på dem i båda. Men vad händer om jag ändrar amplituden på en av dem? Ja, då ändras slutamplituden, eller vad man nu ska säga. Som ni ser. Så, och så tar vi ändra amplituden till någonting. Här har vi två stycken ingående kurvor. En sinus och en kosinus. Vad blir resultatet? Ja, resultatet blir en sinuskurva med en ny amplitud som beror på vad de andra hade för amplitud och en viss förskjutning som beror på vad de andra hade för förskjutning. Så vi utgår från det här, två stycken olika amplituder. Och vill skriva samma kurva som en allmän sinusfunktion. Vi blandar dock inte in någon förflyttning i y-led för det såg vi att det blev det inte.
Och perioden såg vi också att ja, men den är densamma, så vi behöver inte blanda in det heller. Däremot behöver vi någon slags nya nollantänk. Och jag tänker då använda bokens beteckning med V här. Och vi kan ju för sakens skull välja att ha X rakt igenom. Det kan stå vad som helst där. Men okej. Vad gör vi med det här? Ja, vi vill helt enkelt visa att den här är lika med den där. Det är som uppgiften. Och då börjar vi med den vi kan göra någonting med. Vi börjar med att A är sinus x minus v då. Och så skriver vi om det på det enda sätt vi kan. Eller vi skriver det som plus v för att inte förvirra. Det där vet ni ju, det spelar som ingen roll. Antingen får vi en negativ förskjutning eller en positiv förskjutning. Men vi såg ju att den förflyttades åt vänster, så här kommer vi få ett positivt värde på. Eller ett negativt värde på v. Spelar roll, vi kör det här tänket rakt igenom. Det här är sinus någonting plus någonting. Det som vi körde som ABBA-regeln. För sinus så gällde sin cos sin cos. Alltså kommer det här bli sin A gånger cos B. Sen blev det sin B cos A och däremellan var det ett plus. Och då kanske det är olämpligt att välja A och B som beteckning, känner jag just nu. Så man har valt A och B som allmänna amplitudbeteckningar. Så jag väljer väl U och V då. Som inte jag kan se skillnad på när jag skriver. Ja. Det här leder i alla fall till att till det där. Kontentan är att det här kommer alltså bli A gånger sin första gånger cosinus andra plus sinus andra. Andra är ju V. Gånger cosinus första. Det vi nu alltså helt enkelt har gjort är att vi bara har sinus, använt additionsformen för sinus. Gud, jag kan inte prata. Kanske någon har märkt tidigare i och för sig. Ja, nu låt oss nu multiplicera in A1. Vilket gör att här står, jag byter dessutom lite ofint ordning på det. Här står A cosinus V gånger sinus X plus A sinus V gånger cosinus X. Och sen funderar vi vad vi skulle jämföra med. Alltså det vi ville komma fram till. Jag kan verkligen inte prata alls. Vi jämför nu med det svar vi ville ha. Vi påstod att den här kurvan bestod av en sån här. Jag skriver så här till och med. Det är ännu tydligare. En A gånger sinus X plus B gånger cosinus X. Det var ju det vi så att säga startade med. Det som står högst upp där. För tydlighetens skull ska jag faktiskt hålla de här parenteserna kring bara där x:et ingår. Mm. Och förhoppningsvis så ser vi nu att här står någonting gånger sinus x. Och det vi ville visa, ja, det var ju att det var just någonting gånger sinus x. Vi byter bara namn på de här någonting-grejerna. Samtidigt står det någonting gånger cosinus x. Ja, det är ju precis vad vi har kommit fram till. Som ni då ser så borde vi kunna säga att vårat A, alltså den ursprungliga amplituden, borde svara mot A cosinus V. Detta ger alltså att A är lika med A gånger cosinus V och vårat B är A gånger sinus V. Enligt den färgläggning som jag precis försökte mig på. Jaha, och vad vill vi säga med det här då?
Jo, nu finns det ett litet knep här. För vi är intresserade av att bestämma vad lilla a och lilla b är. Och då känns det ju väldigt konstigt. Men här är knepet att vi kvadrerar dessa. Det är som ena grejen. Alltså vi är ute efter två saker. Vi behöver dels amplituden, vi behöver veta vad a är. Skriver det. Vi behöver a och v. För att få a så är knepet att vi tar de här två och delar med varandra. Hur visste vi det då? Ja, därför att då får vi en... Då blir vi av med... Nej, alltså nu är jag helt svamlig i bollen. För vinkeln, då delar vi dem med varandra. Därför att då blir vi av med amplituden och vi får bara vinkeln kvar. Så då ska vi alltså ta den som var B. Dela med den som var A. B innehöll en A-sinus. Våran lilla vinkel. Och A innehöll cosinus, våran lilla vinkel. Och jag fortsätter med min färgläggning. Att man ska hänga med på vad det här egentligen står för. Kontentan här är att A kan strykas. Och sinus delat på cosinus är alltid tangens. Alltså kan vi skriva det här som b delat på a är lika med tangens för vinkeln. Och vi kan således räkna ut vinkeln om vi bara vet de här amplituderna. Vad bra, det var den ena. Och sen för a, vad blir den nya amplituden? Ja, då ska vi kvadrera a och b var för sig. Jaha, det innebär om nu a var lika med a gånger cosinus v och b var lika med a gånger sinus v, så kommer ju då a kvadrat att vara a kvadrat gånger cos kvadrat v och b kvadrat att vara lika med a kvadrat gånger sin kvadrat v. Och varför i herrans namn vill man göra något sånt där? Kan man ju fundera på. Ja, det vill man av den anledningen att om vi nu lägger ihop de här. A kvadrat är alltså den här. Och b kvadrat är den här. Vad dyker upp då? Om vi lägger ihop de här. Ja. Det blir en a kvadrat gånger cos kvadrat v plus en a kvadrat gånger sin kvadrat v. Och vad kan vara glädjen med det där då? Ja, glädjen med det här är att vi kan bryta ut a kvadrat. Vilket alltså leder till att vi har kvar våra a kvadrat plus b kvadrat. Vi bryter ut stora a kvadrat. Kvar får vi en cos kvadrat v plus en sin kvadrat v. Och den där känner vi förhoppningsvis igen. Gamla triggettan dyker upp här. Den säger att sin kvadrat plus cos kvadrat alltid är 1. Vilket gör att vi nu har hittat vårt slutliga samband. A kvadrat plus b kvadrat är lika med den sökta amplituden i kvadrat. Och vi kan då räkna ut den sökta amplituden genom någon slags Pythagoras satstänk. Så kontentan av all den här härledningen, oavsett hur mycket ni hängde med på den eller inte,
är alltså den nya amplituden A fås som roten ur de andra två amplituderna i kvadrat och förskjutningen, eller nya nollan som jag brukar kalla det. Nya nollan fås genom tangens för, ja, nya nollan ska vara lika med den ena amplituden delat på den andra amplituden. Och då var det amplituden framför cosinus. Cos amp delat med sin amp. Det var det vi kom fram till med hjälp av det här. Då kan vi räkna ut. Och det här kräver ju förstås en massa exempel för att man ska förstå vad sjutton det vi håller på med. Och framförallt, varför ska vi göra det här? Varför finns det någon poäng med att skriva det som en sinuskurva? Ja, ett tydligt exempel är ju när man ska bestämma största och minsta värdet. Då blir det väldigt frustrerande att ha en summa av sinus och cosinus. Som A-uppgiften förhoppningsvis visar oss här, så är det väldigt tacksamt att kunna bestämma största och minsta värde om man bara har en av dem. Största värdet fås då sinus någonting är lika med 1. Minsta värdet fås då sinus någonting är lika med minus 1. För om ni kommer ihåg vad det här handlar om, så är det här sinuskurvor som är förskjutna. Den är förskjuten 5 steg uppåt, den har en amplitud på 3. Och dessutom en förskjutning. 10 grader till vänster börjar den. Så att om man nu vill hårdra det vi håller på med. Vi har linjen 5. Därifrån femman så ska vi upp 3 steg. Och vi ska ner 3 steg. Men mer än så här behöver vi inte fundera på. För vi får ju, liksom, vi är bara intresserade av vad är liksom tak. Var någonstans är taket placerat? Var någonstans är golvet placerat? Och det kommer ju vara 3 steg högre än mittlinjen. Alltså är största värdet lika med 5 plus 3 gånger 1 som är 8. Och det svarar ju just att vi befinner oss 3 steg högre än mittlinjen. Och minsta värdet är lika med 5 minus 3 gånger 1 som är. Och då är vi här nere. Vi behöver inte fundera på mer. Och där har vi den stora fördelen att om vi bara har en sinus så här, då är det väldigt snabbt gjort. I B-uppgiften så har vi ju inte det. Då har vi istället en summa. Y är lika med 3 gånger cosinus x plus, vad var det, 4 gånger, nej, 3 sinus x plus 4 cosinus x. Plus 4 cosinus x minus 2. Nu är vårt mål att skriv 3 sinus x plus 4 cosinus x som någon slags amplitud gånger en sinuskurva. Och sen spelar det ingen som helst roll vad förskjutningen var. Som vi såg i A-uppgiften så använde vi aldrig de där 10 graderna. Och det är ju för att vi sökte bara största, minsta värdet. Så att här kan vi ju direkt säga då att vår amplitud kommer att vara 3 i kvadrat plus 4 i kvadrat. Enligt den långa, feta härledningen som vi gjorde så behöver man bara kolla på de siffrorna som står framför sinus och cosinus. Så det här blir roten ur 6. 9 plus 16
som blir roten ur 25, alltså 5. Kontentan av hela det här är att den här klumpen, summan av sinus och cosinus, den klumpen kan vi alltså skriva som 5 gånger sinus någonting. Det är samma klump. Och för att bestämma största och minsta värdet ja, då tänker vi att den här första, det här är ju en som är förskjuten. Den har sin mittlinje på minus 2 och därifrån så svänger den 5 steg upp och 5 steg ner. Var har vi taket? Var har vi golvet? Det är frågan. Största värdet får vi som mittlinjen plus de där 5 stegen. Och minsta värdet får vi som mittlinjen minus de där 5 stegen. Minus 2 plus 5 blir plus 3, minus 2 minus 5 blir minus 7. Så därför var en av poängerna med att skriva om den på det här sättet. Genom att bara se vilken amplitud det faktiskt svarade mot så kunde vi strunta i allt det andra. För C-uppgiften så är det exakt samma grej. Det man däremot måste ta hänsyn till i C-uppgiften, nej, det är ingenting man måste ta hänsyn till. Amplituden för den ena kommer vara minus 8, men det kvadreras ändå så det blir plus 8. Och det viktiga för C-uppgiften är att, oj, det står samma sak här. Bra, det är det enda som krävs. Att det står x spelar ingen som helst roll. Det viktiga är att det står samma sak i dem där. Jag gör inte C-uppgiften, utan jag tror att vi fattar galoppen. Det kan ju också vara så att man inte har fått de där funktionerna utskrivna som vi hade nyss, utan att man snarare själv måste ta reda på dem, vad de har för funktionsuttryck. Så därför måste vi här börja med att hitta funktionsuttrycket till den blå och sen funktionsuttrycket till den röda. Vi behöver funktionsuttrycken för blå och röd. Men båda de här har ju en period på 360 grader. Vilket innebär att vi behöver inte fundera på perioden. Så då skulle jag vilja börja med den som jag tycker är lättast, nämligen den röda. Den röda är en sinuskurva. Och perioden är 360. Med amplituden 1. Okej, okay. Vad innebär det då? Att det innebär att den kan skrivas som 1 gånger sinus x. Och den blå rackan, ja, den börjar på uppåtbulle. Så det är då en cosinuskurva. Och med amplitud 2. Alltså 2 gånger cosinus x. Och så ska vi lägga ihop de här. Röd plus blå. Så vore det väl käckt om jag faktiskt använder röd och blå. Den blå var cosinuskurvan. Den röda. Vad är om någon ser någonting då? Ja, kanske. Den röda, det var sinuskurvan och den blå var cosinuskurvan. Jag har säkert tagit till lila nu som jag brukar göra. Men jag skyller på min färgblindhet. Den röda plus den blå innebär att vi ska ta 1 gånger sinus plus 2 gånger cosinus. Och det här är ju exakt den situationen vi vill ha. Om nu ska identifiera enligt formeltänket så är alltså lika med B. Alltså lika med B. B i formen är det som står framför cosinus, det vill säga 2. Och A är det som står framför sinus, som alltså är 1. Vilket leder till att våran
nya amplitud kommer bli roten ur 1 i kvadrat plus 2 i kvadrat. Roten ur 5. Det är sällan det blir jämna fina siffror som vi såg i de här tidiga exemplen. Eller här när jag började lägga ihop två stycken. Det blir ju det talet som ligger mitt emellan där. Och det är sällan ett jämnt tal. Och vår nya nollan, ja, den ska vara b delat på a. Eller rättare sagt, den ska vara tangens invers av b delat på a. Och vad är det då? Ja, tangens invers av 2 delat på 1. Tangens invers av 2. Inte ens miniräknaren igång. Tangens invers av 2. Men tvåan fanns inte med. Så, 63,4 grader. Gött. Alltså kan vi skriva den här som a gånger sinus x plus 63,4 grader. Nej. Jag skriver ett a där. Skulle i så fall skriva roten ur 5. Det är vårt a. Här. Bra. Och det var väl det enda vi skulle göra. Ja. Sista exemplet kommer ju sen av att det är en fråga. Går det att skriva alla såna här summor på det här sättet? Ja. Vi funderar på det. Det hade gått. Om perioden varit samma för kos och sin kurvorna. Nu gäller sinus x som har perioden 360 grader och cosinus 2x som har perioden 360 delat på 2 som är 180 grader. Summan blir nu ingen jämn sinus. Utan, ja, hur blir summan om vi har två olika perioder? Det kan vi bara för sakens skull testa. Om den ena har ett x och den andra har 2x. Ja, jag utgår från startsituationen. Här hade vi en sinus och så smäller vi in en cosinus. I det, så. Och nu skulle vi ändra så att cosinusen har dubbelt så stort k-värde. Alltså ska vi ändra den till 2. Och sen skulle vi dessutom för sakens skull korrigera amplituderna. Cosinuskurvan skulle ha minus någonting. Minus 2 kanske. Men det intressanta nu är hur blir summan av det här? Ja, nu blir det absolut ingen jämn sinuskurva som ni ser. Utan nu kommer det bli varannan stor topp och sen liten topp och stor topp och liten topp. Och allmänt om vi nu ska krångla till saken. Ja, frågan är, vad hade vi för amplituden? Det var 2 på sinus och minus 3 på cosinus. Okej. Okay. Kanske ställa in dem så att det verkligen är 2 på sinus och så 3 på cosinus. Minus 3 på cosinus. Så då blir summan så där istället. Och det är därför så fort vi har olika perioder, ja, då skiter det sig rent ut sagt.
Det blir ingen, absolut ingen jämn sinuskurva av det. Men sådana där kurvor kan vara väldigt roliga att studera i sig. För den som håller på och har läst fysik 2 så har ni säkert stött på en och annan sån här i form av musikinstrument. Om vi nu bara leker lite, bara fipplar rent allmänt, justerar perioderna. Nej, vi vill ha en lite lägre amplitud och så justerar vi. Så ser ni att vi kan ju få ganska roliga mönster av dem genom att man helt enkelt summerar lite olika perioder. Men sådana här blir väldigt svåra att, liksom, om man bara ser summan. Vi har ingen aning om de här, vi ser bara summan, vi tar bort den här rutan. Det är klart det går att reda ut vilka två funktioner vi har lagt ihop, men nej, inte på det här passet. Nu har jag babblat nog om det här. Förhoppningsvis har jag fått er att förstå principerna, även om härledningen var det som tog mest tid här. Och den är väl egentligen inte nödvändig för att förstå de allra flesta uppgifterna. Däremot finns ju på C-nivå så kan man då göra en egen härledning på samma sätt. Men lycka till!